Jag tycker också om fotnötter. 1. Politik. 2. Maktlöshet och medvetande av att ryggmärgen pressas upp i hjärnan. Känns man hjärnan sakta stumma samman som torkad frukt till exempel. Känslan av att man oavbrutet omärkligt utsätts för elektrisk ström som om man går fjärrstyrd. Vi älskar det, och två polis kärlek i våra liv.